hela huvudet, vad fan! Hello everybody! And welcome back to Time Out Thai. Precis, när du vill ha skitiga risnudlar med happy ending. Ha! Vet du vad vi är tillbaka med idag? Nej. För det första är vi tillbaka med honom. Ni saknar honom så jävla mycket för vi... Men vad är Lukaku? Men idag är vi tillbaka med honom. Ni har saknat honom så ni kan applådera i kommentarerna. And sen så är vi tillbaka med den här som ni har sett i 50 episoder. Jag ville lägga ut men den här... Men det här är det enda som folk tycker är intressant. Today we are gonna do the testing of the engine som ni har velat se. Vi har ju uppgraderat till 86cc. Dubbla tändstift för... extra power. Men först så måste vi bestycka föggen. Shout out till Snabbmoppe på Instagram för att han supply oss med munstycken, motor, en jävla massa delar. Så so we have the problem att vi har ju två stycken munstycken här, men de är omärkta båda två. Så att det jag tänkte att vi gör det är att Lukaku, if you can put one in each hand, får jag skramla dem bakom din rygg och så plockar jag en av din hand, så tar vi det munstyck, sätter i, så hoppas vi på att det är 82. So I choose your höger här. Då tar vi det munstycket och så stoppar vi i det i föggen. So first step is that you need to remove the screw that holds in the fögge into the insug here. Som kallas en slangklämma. Sen drar man ut föggen sådär enkelt. Men vad fan. En som på med skruvbotten. I never forget it's lefty, loosey, righty, tighty. Så nu är det ju righty, tighty då, för vi ska tajta righta. Rightan, tajtan. Simple. And then you just put it back on again. Och sen så drar man fast skruven. Skitsimpelt är det att byta munstycke på den här. Så jag kommer ju inte att gasa än så länge. Jag måste ju värma upp det lite först. Så nu undrar jag nu, vad har vi gjort till den här då? Sen ni såg oss senast, eller ja, sen ni såg oss för 10 sekunder sen. Vi får på den här kåpan här, över svänghjulet. Kåpan över drevet har vi fått på. Det finns en vattenläcka och vi har bytt cylinder och vi har bytt munstycke. Okej, det var ingen kopplingsliv där, som många av er kanske minns. Bajsa på mig. Vänta, jag bajsar på mig. Helt ärligt. Kolla, det är ju superview på kameran för er här. Så att det ser inte ut som att det går så jävla fort. Men det går jävligt fort när man sitter så nära marken. Och när man sitter på den här. Holy tits. Och det är mitt nästa lördag. Så att vi kommer förhoppningsvis med den här till F18. Så för er som inte, vet att det är mitt, så kan ni ta och komma till F18 i Tullinge nästa lördag den 13 oktober. Samling, om ni kommer från norrort så är det samling i Älvsjö klockan 12. För att ströget sen ska gå vidare till F18. Annars så möts vi direkt på F18 klockan 13.00. Very good! Alltså det här är legit helt livsfarligt. Det är på riktigt helt jävla livsfarligt. Jag har inga kläder på mig förutom en hjälm och en GoPro. Och jag är bara brapp stockholmhandskar. But soon now I got a stop. För att skruva fast en skruv här. On the side of the vehicle. Säkra säsongens snyggaste plagg med studentrabatt. Mecenat, kan ni fuck off och sluta skriva till mig, snälla. Men... jag borde inte gasa så där jävla mycket. Alltså, ni tycker så här, typ bana med artistmil eller ger upp av motorvägen med den. Bara, ja, för att jag är självmordsbenägen. Jag vet, jag är deprimerad och depression och skit, men vad fan. Om jag vill dö så hoppar jag från en byggnad. Jag vill inte dö på mitt hemmabygge. Tack så mycket. Vi har lite speed wobble från framdäcket där. Så bara, som ni kanske hör. Åh jävlar! Det där var riktigt jävla fint kopplingsdump.
Nej men är det löst video där du är med? Menar du polerade Volvon? Som för er som inte fattade det och är helt efterblivna. Nej, det är inte min Volvo. Min Volvo rasade och jag sålde den. Därför gjorde jag ingen video på den och ingen riktvideo heller på den. För att den var helt jävla sopslut. Jag hade misstämningar. Det hade skjutit stift genom toppen. Den läckte växellådsolja. Den läckte servolja. Den läckte kylavatten. Topplockspackningen var helt slut. Så det rök vitt för det rann in vatten i cylindrarna. Den hade ingen kompression. Men växellådan och diffen var i alla fall fina. Ja okej. Växellådan satt ju snett i sitt jävla fäste. Så att man hade istället för ettan liksom här. Så hade man ettan liksom som där trean i mitten. Det som är bra med det, den går ju snabbt rakt fram. Men den går inte så jävla snabbt åt sidorna. För att den understyr ju dase. Och vi har sagt i 50 videos att vi ska lägga någon vikt på framvagnen. Men det kommer. Innan future video kan jag ha en spoiler alert redan nu. Ska det bli batteriinstallation och lite annat smått och gott på den här. Så vi ska få lite elsystem, batteri och liknande på den här. Så att det blir så man kan ladda telefonen och så vidare. Vilket ska bli jävligt coolt. Och kolla, den har gött bottenvrid också. Men det är att varje gång man har kört den här så måste man kontrollera alla skruvar och sånt. För allting sitter ju bara fast i liksom handdraget med en spärrskaft som är på typ så här långt. Så man får ingen handkraft. Det skulle bara vara i Loctite på lite muttrar och sånt skit. Men det har vi inte riktigt hunnit åtgärda än. För som ni kanske märker så är det väldigt glappt schema när det gäller att släppa videos på den här kanalen. And that is because we are doing school. Något gymnasium eller någon jävla grundskola som är plebs som kollar på skiten går. That is why. Vi har inte tid alla, vi har inte tid liksom alla dagar i veckan. Och vi skolkar inte heller för vi är good kids. Soppatorsk. Så nu stänger man av den här då. Man håller in bronsen så gör man så här. Så stänger man av den försiktigt så slipper man ta sönder någonting. So now we got some technical difficulties här. Vår vulktape lagning här sprack. So it's lacking very many. Och då har man något som kallas för vulktape. Best shit in universe. Buy for be on biltema. 60 spänn rulle. Then you put it on here. Och så klibbar det fast i sig själv. Det är som en jävla klister typ fast på tejp. Dra på några varv så. Så sitter det sen. Nu kommer det säkert vara storm i micken också. Sådär då, solution fixed. Very good. Alltså liksom, för er som inte har fattat det här. Så har ju, alltså den, jag skulle uppskatta den här. Den har ju någonstans med 15 och 20 häst antar den. Alltså den här har ju typ samma power to weight ratio som typ en Audi R8. Ni kan ju få se om ni... Sen är den ju drevad som en original moppe typ. Ja, den drevad som typ en original MRT. Typ 1065 drevning eller någonting. So now this one lossna here today. Den som håller i styrningen så att det liksom går inte svänga. Man roterar på den här men ingenting roterar där nere. Vilket innebär att vi måste dra åt den där skruven som är där. Look again! Nej. What do you have to say to the audience before we go here? For that's what all we have to say for today. Om du inte vill dö, drick inte apelsinsaften. Man ser ju att det är apelsin eftersom att det är rött. Ja just det, apelsin, det är blodapelsin va? Mm, precis. Don't forget to like and subscribe and smash that like button. And also don't forget to follow me on Instagram, Snapchat, Tinder, Facebook, LinkedIn, Pornhub, Grindr. DM me boobs on Reddit. Enormis. But, yes. A depressed goodbye. Depressed goodbye. Nej. You wanna say just a regular goodbye? Nej, inte det heller faktiskt. Okej, okay, yes.